Nej, men vi kommer hit och vi är medvetna om att Gais kommer att vara otroligt revanssugna efter 5-0 förlusten borta mot Sirius. Och, tycker väl att vi börjar matchen ganska bra, men sen så tappar vi lite grann och sjunker lite lägre i försvarsspelet och ger initiativet till Gais lite omedvetet och de har ganska mycket boll, tycker jag, utan att för den skull skapa så mycket målchanser. Vi är ganska giftiga i några inställningar. Sen när vi gör målet så klart att vi mår bra av det och lyfter oss lite ner i sista delen av första halvlek. Andra halvlek börjar vi jätteförsiktigt, tycker jag. Gör lite enkla misstag, framförallt i passningsspelet. 1-1 målet där är väldigt, väldigt billigt, tycker jag. Lite otur att den studsar på en av våra spelare tillbaks till, jag vet inte vem det var som gjorde målet, men lite oturligt för oss där. Efter det målet så tycker jag att Gais är det bättre laget. Har otroligt mycket boll. Vi har inte så mycket till passningsspel utan försvarar oss mest och ställer om då och då. Men sen tycker jag ändå sista delen av andra halvlek, då kommer vi igen ganska starkt och skapar en hel del målchanser och riktigt bra målchanser till och med. Men jag tycker sammantaget det är rättvis 1-1. Oavgjort. Ja. Mm. Alltså förutom då den sista perioden, förlängningstiden och det där när de hade fått byta in lite större pjäs och fick någon hörna och kunde dra nytta av det, så jag är väldigt nöjd med vår match. Starkt igen, mental styrka från detta laget, får vi se återigen att komma tillbaka från ett underläge. Vi får se ett guy som söker och letar efter möjligheter att utveckla sitt eget spel. Och jag tycker vi tar och visar att den här attityden ger oss en möjlighet att växa och bli starkare under säsongen. Så att, det känns väldigt bra. Det finns ett par saker som vi kan skruva på i detta sättet att spela också för att få ytterligare spets i anfallen. Men känns bra. Vårt spel ute på planen. Och det är ändå där någonstans som saker och ting börjar. I övrigt så... Ja. Fråga övrigt. Vad säger du om ett annat spel? Det tyckte jag att du precis sa, att vi spelade jättebra med bollen ute på planen. Det som fattades i första halvlek var kanske det som Petter Tjub bevisade prov på direkt i början på andra halvlek. När vi var rättvända framför deras backlinje, att vi fick en löpning bakom. Och Petrits chans i början av andra halvlek var precis det vi pratade om i halvtidspausen. För att få ytterligare spets på attacken. I andra halvlek så vi har en utmaning att bibehålla passningsspelet, alltså tempot i passningsspelet. Det är en lång period i andra halvlek när vi mösar på rätt bra. Men det finns också bitar i andra halvlek där jag känner att såklart bägge lagen börjar bli lite trötta. Och då vill jag att vi ska verkligen, vad brukar man säga, låta bollen göra jobbet. För att, det var ett antal uppspel som jag tyckte att vi kunde tryck längs marken, spelat mellan deras linjer. Där vi kanske söker lite längre uppspel några gånger för mycket för att det skulle smaka riktigt bra. Det finns saker vi kan skrubba på, säger du? Vad tänker du på då? Det finns det alltid. Jag tycker jag svarar på samma fråga två gånger igen. Första halvlek så tycker jag att jag saknar lite grann när vi är framför deras backlinje. Att det finns en distinkt löpning bakom deras backlinje så att det blir ett hot både framför och bakom. Vi kan... Kanske om du tar Bragi Bergsons position i första halvlek och andra halvlek så sökte vi lite grann att lyfta upp Johan och Bragi i de positionerna i andra halvlek för att få ytterligare spets och addera mer i vårt anfallsspel. Bragi lyckades bra, tyckte jag. Plockade många bollar till sig i en yta bakom ryggen på deras mittfältare och hade ett antal avslut och hade möjlighet att ge avslutsmöjligheter till andra medspelare. Och hittade en bra position där. Johan sänkte sig lite grann mer, var mer involverad i uppbyggnadsspelet. Men det kan man också leka med lite grann var han ska ha sin position. Så att, men jag tror balansen blev lite grann så för att det har varit mycket runt i vårt lag. Nu var Ruben tillbaka och det känns jättebra. Men det är självklart att han efter den här perioden inte har bensin nog till att klara 90 minuter fullt ut. Men oerhört viktigt att han fick spela hela matchen.
så att han snabbt kan komma tillbaka till en nivå som han visade när det var fredagsmys förra gången på hemmaplan mot Brommapojkarna. Han gjorde en kanonmatch fram till det att han tyvärr fick en muskelskada.